Franskogen och Franskogen var det. Och sen var det en avslutningstårta och så man, då hade ju deras, han hade deras kritiker. Så det var trevligt. Det är väldigt tjusiga vagnar, det är tredje strangvagn och en barvagn. Ja. Vilket står det rakt ut? Det är strangvagn eller barvagn? Ja, alltså hade jag på civil så hade jag fått barvagn i alla vägen. Vad gick den middagen på? Ja, den ingick faktiskt i priset. Ja, det gjorde det. Ja, det är en dyr resa. Alltså den här resan skulle oss på en jävla massa pengar. Kostar ju mellan 15 000. Det är både upp och ner där. Det är både upp och ner där. Det är flera olika. 60 vagnar. Ja.